Tjena och välkomna! Idag ska vi testa lite nyheter. Vi har chips, choklad och lite dricka här. Det blir spännande! Busunge! Och busungen är med också. Jaha, vilken ska vi börja med då? Den här. Pepsi Max. Mango. Mango! Har vi två snygga glas här. En till busungen och en till babbalinen. Den har vi Jenny-linen här på bakgrunden som alltid. Gömmer sig, hon är blyg för kameran. vi täcker inte kameran, du vet. Vi är för bett med bullarna. Jo. Nej, men det kan vara skönt att sitta, du vet. Vi håller avstånd, du vet. Covid-19. Man får inte säga det namnet. Man måste hålla avstånd, du vet. För det är ju virus ute här. Vi har till och med avstånd när vi sover. Ja, eller hur? Ja. Ska vi börja med den här? Tror du att den här är god då? Nej. Tror du det? Jaha, du måste gå upp så hämta en glas. Mamma Lainen. Skål! Hon började dricka direkt utan att säga skål! Pepsi med mango. Ja. Är den lika äcklig som hallon då? Jag vet inte vad jag ska säga. Du tyckte om den? Mango. Ja, här hostar man bara, rakt ut. Nej, jag skojar. Den här var faktiskt god. Jag vet inte. Vadå? Var är mango någonstans? Lite. Mm. Pepsi. Mycket Pepsi smaken och sen lite mango kvar där. Och hugger till lite grann där. Den här var godare än hallon. Ja, den var god faktiskt. Det var den. Helt okej. Okay. Jag tyckte den var. Håll för munnen när du hostar. Mycket godare än den med hallonsmak i alla fall. Helt okej var den alltså. Lite mangosmak och var mycket pepsismak. Eller känner du mycket av mango? Jag har ganska mycket mango. Bara? Ja. Helt okej. Jag kan se den en... Den får en fyra av mig i alla fall. En... Jenny ger den en fyra. Jag ger den... två och halv. Helt okej. Från 1-5 alltså. Sen ska vi testa den här. Fox. Exotisk. Jag kommer att dricka upp den här. Ja. Jag kommer att dricka upp den kolan. Ja, det får du göra. Vi får dricka upp den där kolan. Ja, vad tror du? Vad tror du om den här då? Jenny. Det var du som rekommenderade mig att köpa den här. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg hur de här smakade de här förra. Jo, de var ganska goda ja, faktiskt. Ja, jag gillar den här med strawberry cake och sen pär och vanilj. Strawberry cake, det är väl den som var riktigt god. Ja. Den tyckte till de här busungen om. Ja. Nu var det ett tag sedan man testade de här. Ja, det har ju inte kommit så många nya, men det finns tre till. Som en Tivoli, vad heter det? Tivoli. Som har Tivoli-tema. Ja, ah, de var på 10 år. Det var woohoo! Cotton candy, candied apple och sen var det candy cane, alltså polkagris då. Okej. Okay. Ja. Luktar det här gott? Fanta va? Jag vet. Vad är det för färg då? Den är genomskinlig, eller hur? Mm. Det vet ju redan. Det är ja. De alla andra redan. Men de andra är väl också genomskinliga? Ja, de har ingen färgämnen i. Nej, jag önskar ju att det skulle vara gul. Jaha, det ser bra ut det här va? Där har du det också. Skål!
Ja, den luktade jättegott. Bra! Ofta du nej. Jag tycker inte. Åh. Jag vill hälla ut den. Smakar apelsin och typ ananas. Nej. Nej. Nej, jag vill inte ha den. Där. Jag vill inte ha den. Det är till mamma då. Den var god. Tycker du den var god? Kola. Nej, inget för mig. Få en etta. De får jag. Jag får en trea. Jag en trea vi är nu. Jag tycker att de får inte goda. Vad ger du den här? Är det bara en tumme ner eller bara? Ja just det, vad ger du den här då? Den här Pepsin då? Var den en tummen upp? Mm, god. Ja, den var god. Nej, den här kan du få igen. Jag vill inte ha den. Ja, sen har vi en Snickers. Creamy Peanut Butter. Säger man så här. Creamy Peanut Butter. Butter. Jag kan. Jag och min engelska. Du gillar nötter va? Nej, just det. Så. Typ, när man får nötter i munnen, jag vet inte varför. Man typ spyr nästan. Men då finns det en bit för dig och mig. Det finns två bitar här. Ska du få en då? Mm. Fem. Ja, nästan en femma i alla fall. Fyra och halv, tror jag. Fyra och halv. Det finns en annan sån här peanut butter grej som heter Reese. De gillar inte så jättemycket. Nej. Amerikanska, men den här var faktiskt stor. Mm. Perfekt som mellanmål. Men jag behöver ha lite mellanmål. Energi. Mellanmål. Det är till och med frukt. Ska man ha frukt, inte choklad. På ett mellanmål. Mm. Det är bra. Det är fyra och halv och fem av dig. Det här var gott. Jag vet mig rätta! Ja, sen har vi OLB. Ginger Stars. Mild chili. Vad tror ni? Jag vet inte om ingefära och chili har en bra kombination med den. Ingefära och chili alltså. Mm. Vitlök också. Varför är vitlök? Bra en. Ta inte ner glaset där. Kan vi vara stark för händelse då? Om man dricker. Smaka. Nej, det är inte starkt. Julia spottade ut den. Var det inget gott? Nej. Ingefära, var det mycket ingefära? Mm. Det var väldigt mycket ingefära. Mm. Från 1 till 5, en 3. Ja, eller 2 halv. 3. Helt okej. Mycket ingefära. Det var ganska mycket. Det smakar väldigt mycket ingefära. Var mycket ingefära smak och sen står det här mild chili och lite chili smak också. Så helt okej faktiskt. OLB, Big Beat, Cheese of Barbecue. Tänk dig, ost och barbecue. Barbecue. Jag är inte så förtjust i barbecue chips, men kombination så bra, men någon annan smak. Det låter bra, alltså, det här kan bli spännande. Det kan, ja. Mm, det toff. Som vår sommar. Såga. Är det var inte? Det här var riktigt goda. Var goda. Riktigt goda. Jag är 95 en femma lätt. Mhm. Oh, de här var goda. De här var riktigt goda faktiskt, det var de. Jag är inte så förtjust i barbecue chips annars, men det här var gott i kombinationen. Nej, du gillar inte barbecue chips annars? Nej. Okej, jag gillar det som... Ja, det är otack, det brukar finka barbecue chips i den här lägenheten. Det var riktigt gott, det var det. Då har vi gjort en liten testvideo. Har du någonting mer att säga? Ja, ska vi säga hej då? Hej då! Ja, det var allt för den här gången. Ha det gött!
Hej då!